Det är den enda stället som jag på mig. Jag får göra. Kompis. Kan ni gissa att vi har lemur på djurpark? De små är så söta. Ja. Ja, lilla Mini. Oj, inte telefonen. Ja. En hund som jag känner och den som heter Titi. Och alltså den är jätteliten, den är typ ny. De är tumma med. Jag förresten har ni sett deras huggtänder? Nej. Annars kan ni klappa under här tillsammans som man tog er förut. Känner ni spettar? Här under? Ja. När han tog er förut så tog jag munnen. Ska man känna spettarna själv? Nu kan man klappa dem och tog er förut. Oj, tack. Vad gör du? Akta dig med ett finger, det vet jag. Nej, jag. Ja, de är lite smångnäbbiga. De är lite crazy med en annan. Ja, de är pilska. Ja, ja. Det är lite fint med den här. Som är lite lätträtliga för tillfället. Ingen har fått komma igen nu. Det är för att hon inte har fokus längre. Jag vet. Du har en som platsar. Mini plats. Jajamän. Hallå, bakom mig. Försöker med din... Ja, så byter vi plats. Det är lite jobbigt när de har så... Elias. Och Erik. Ja. Alltså, de blir inte riktigt lättare. Har man den bra anfallen? Jag skulle hålla den här bort med muggarna. Vi har en lagom som är varm.